Vi är akkurat där vi önskar att vara på grund av detta. Vi har ett projekt, det är Norges största elkraftverk och detaljerna runt det kan man se på hemsidan. Men jag tror att man kan planlägga något, man kan lägga en god plan, men man kan inte planlägga allt. Det må testas ut, det må tas erfarenheter och så må man pröva på nytt igen med de erfarenheterna för att lära och för att komma vidare. Detta projekt är planlagt utan tegninger, utan böjlister och vi är I god gång. Reaktionerna både inne I vår egen organisation och utanför är you're both nuts. Nu skulle jag och Marius ta det slaget samman. Spöken är helt medium så vi lar inte hänga för länge. Väldigt morsomt och att det har blivit tagit upp så mycket att teknologin utvecklar sig enormt raskt. Det blir relativt att försöka sätta det I en sån här sammanhang, men vi kan alla vara eniga om att här sker det ting våldsamt fort. Jag kan ju faktiskt nog säga si att när jag var ung så var detta här på tur in. Och det är inte så många som tänker på att vi går med allt detta I lomma. Ett annat exempel är denna, jag syns den är ganska fin. I 2005 så var 128 megabyte. I 2014 så är det 128 gigabyte. Och jag tror att människor tänker väldigt linjärt. Därför har jag lust att sätta alla in I en slags exponentiell tankegång och jag har lust att bruka bakterier som exempel. Klockan 11 den delar sig för vart minut. 1 över 11 är det 2, 5 över 11 är situationen så. Och så klockan 12 så är flaskan full. Vad var klockan när den var halvfull? Då var den 1 minut på 12. Jag har aldrig gjort ett ärligt arbetslag I mitt liv. Jag kan inte hålla I en hammer, jag kan inte skruva I en skruve. Jag kan ingenting. Men jag upplever att denna branschen som det representerar som säkert är byggherrer, det kommer att bli säkert rotet sedan jag inte skönner så väldigt mycket. Men byggherrer, arkitekter, entreprenörer, underleverantörer, samarbetspartner, myndigheter. Dere som här idag har jag efter att ha tänkt mig lite om vad ska jag dela med dere idag. Dere driver Norges viktigaste bransch. I särklass viktigaste bransch. Vi snackar om vem som bygger landet så går jag och tänker att det kanske det är kommuner eller stat. Eller att det är idrottsbevegelsen, eller skolverk, eller hälsovesenet. Men de som faktiskt bygger detta landet, och som bygger rammer runt människors liv, det är det.